Frihet, jämlikhet, broderskap. 3 ord som skakade ett helt samhälle i grunden när de ropades ut på gatorna i Paris i slutet av 1700-talet. Men de där orden blev inte bara löften om en bättre framtid, de blev också vapen. Den som inte höll med riskerade ibland giljotinen. Idealen som skulle frigöra kom att användas för att kontrollera, straffa och tysta. I Lars Strannegårds text Frihet, jämlikhet och broderskap i lögnernas tid i sikt nummer 3 driver han tesen hur samma mönster återkommer idag i vår tids kulturkrig mellan woke och Trump, mellan universitet och makthavare. Välkommen hit, Lars. Tack så mycket. Professor i företagsekonomi sedan 10 år också, rektor för Handelshögskolan i Stockholm. Spännande text. I den här texten rör du dig från giljotinen på 1700-talet till cancelkulturen och Trumps korståg. Men det handlar ju om någonting större också. Vad var det du ville med den här texten? Jag ville bara ge ett perspektiv på det som händer i USA nu. Där ju Trump har ju givit sig på elituniversiteten inte minst, och väldigt brutalt också, med de här enorma nedskärningarna som har varit och hoten och på något sätt ett riktigt hat. Det är inte bara Trump utan det är ju även de som är omkring honom, inte minst J.D. Vance, som ju har utropat universiteten till den största, kanske allra största fienden till den typ av ordning som de vill skapa. Och då är det lite intressant tycker jag, därför att det väcker på något sätt tankar om hur det gick till på 1700-talet i Frankrike just under franska revolutionen. Därför att där var det, som du sa inledningsvis, ledorden frihet, jämlikhet och broderskap. Det var de som basunerades ut, det var de som var tvungen att skriva under på, det var de som drev egentligen den nya frihetliga rörelsen. Och i USA så är ju woke-rörelsen, den har också egentligen haft 3 stycken ledord som har varit diversity, equity och inclusion. Och när man tänker på det så betyder de här orden nästan exakt samma sak. Så man kan liksom, frihet, det kan nästan översättas exakt till diversity, nämligen att varje människa ska vara fri att göra det den vill och inte vara då satt i bojor av sådant som klass eller kön eller etnicitet eller då börd som det ju var på franska revolutionens tid. Och sen är då jämlikhet, det är ju samma ord som equity. Exakt, att det ska vara jämlikt och jämställt helt enkelt. Och det sista ordet då, broderskap, det översätts till just då inclusion. Till inclusion, vilket ju inkludering. Exakt, inkludering, och det betyder ju precis samma. Det är bara inklusion, det är att alla är det är att man ska känna sig del av en gemenskap. Så att det är precis samma ord fast det är könsneutralt så att säga, broderskap och systerskap egentligen. Så de här sakerna betyder precis samma sak, så att woke-rörelsen har då drivit med de här ledorden, har varit deras egentligen fundament för det som de har drivit. Har det blivit jakobinskt på det sättet att orden idag inte betyder det de innebär utan snarare en slags grind eller en slags inlåsning? Håller du inte med om det här så är du emot oss? Ja men exakt. Har det gått så långt? Ja men det kan man nog säga att det har varit, därför att det finns ju ingen normal människa i den fria världen som är emot frihet, jämlikhet och broderskap eller diversity, equity och inclusion. Det är liksom en sorts bas för det samhället som vi alla vill leva i. Och varenda västerlänning tycker att det är självklart. Men det som har hänt i USA, det är att de har blivit till ett maktmedel. Alltså innan Trump så blev det här till ett maktmedel. Det var väldigt många som uppfattade inte minst i universitetsvärlden och runt omkring att det växte sig liksom väldigt starkt och användes just som ett maktmedel. Att om du då, om du sa fel pronomen till exempel, då kunde du bli cancellerad om du gjorde helt enkelt inte uttryckte dig på rätt sätt, så blev det repressalier av det. Och det där spred sig väldigt mycket. Det finns många studier som visar att det faktiskt är på det sättet. Det finns massor med rapporter som är just där. Så att liksom det goda
som egentligen var tanken, drevs helt enkelt för långt. Och det är också så man kan förstå att Trump har lyckats så väl. Att egentligen tycker vi, sett ur vårt perspektiv, att det är helt sinnessjukt att han ger sig på de här urfina institutionerna. Vi förstår det liksom inte alls. Men om man förstår det som att de har drivit saker för långt enligt vissa bedömare då. Håller du med om att det har drivits för långt? Det handlar ju helt om vilket perspektiv man anlägger i detta. Och jag menar, det är många som inte tycker att det har alls gått för långt. Men det har uppenbarligen gått så långt så att Trump-rörelsen kan göra vissa av de här sakerna med legitimitet. Så att de tycker att det har varit så. Och det är många i USA som ju då känner att om man är ifrån en liksom medelklass, ifrån en vit medelklass, då är det väldigt svårt till exempel att komma in på ett sånt här toppuniversitet. Därför att det finns så väldigt många olika typer av just då program som handlar om DEI, så att de upplever att det är på det sättet. Naturligtvis svårt att säga vad som är rätt eller fel i det. Men det du har ju insyn i det. De här lärosätena som du säger, som vi ser upp till, som vi har sett upp till, som är själva bastionen för vetenskapen, forskningen, sanningen, faktans kraft. Så pekar de ut Harvard då, som kanske den största liksom, fienden mot administrationen och mot vanligt folk. Ja, just det. Vad säger de om det? Ja, men det är klart att om de studier som men bland annat Harvard-universitetet själva har gjort, då är det inga smickrande siffror när det gäller hur den upplevda yttrandefriheten på campus är till exempel. Så där visar det sig att det finns många som inte känner att de kan säga saker, att det har blivit djupt politiserat. Och i utredningarna som avseende Palestina-protester, så har det ju liksom bevisligen bedrivits liksom antisemitiska tendenser, har man inte slagit ner på tillräckligt hårt, anser alltså Harvards egna utredningar. Så ska det ju naturligtvis inte vara på ett universitet som ska vara just den fria tankens och det fria liksom, uttryckens platser. Så att det kan man absolut säga. Det finns ett fog för det. Och det är också så att det är inte någon nyhet, tror jag, att amerikanska universitet har låtit politisera sig. De har liksom gått ut väldigt mycket, de har gjort kanske lite för mycket uttalanden, så till den milda grad att men till exempel då motståndarna har låtit detta, det var liksom de som började så att säga att politisera, och då kommer svaret i form av en rivningskula. Därför att om ni politiserar så ska ni ta med tusan få se på politisering, och sen så slår den tillbaka. Varför har det gått så långt? Ja, men det är väldigt svårt att se, därför att det här är alltså, för det första är USA ett helt annat land än vad Sverige är. De har en helt annan typ av historik. De har liksom slavhistoria som är på ett helt annat sätt än vad vi har här. De har liksom universitet där det är liksom, vissa universitet där fanns liksom rum för studenterna och ställen där deras slavar skulle kunna bo när de studerade under tiden och så. Alltså det finns liksom en historik, och den har man då försökt att behandla över tid. Och därmed liksom skapat en fenomenal ändå framgång, kan man säga, ifrån det som man kallar woke-rörelsen, som i grunden naturligtvis är en väldigt positiv idé. Att liksom, tänk på historien, rannsaka er själva. Varför har man den här positionen som ni har? Man talar om liksom, att det faktiskt finns privilegier som är historiskt betingande och så. Och sen så har det då bara plötsligt liksom blivit då att säger man då ordet privilegier, säger man mångfald eller inklusion, då blir det liksom en trigger till någonting annat. Då blir det någonting negativt. Det blir någonting negativt. Det är klart att det går inte att jämföra med den svenska universitetsvärlden rakt av. För det, som du säger, Amerika är ju, det är speciellt. Det är ju till att börja med ett rasifierat samhälle. Alltså man talar om kvotering, man talar om raser och sånt som vi aldrig skulle ta i vår mun här. Ser du några likheter med
hur det här som alltid kan gå för långt. Alltså som alltid så är ju, jag ska nästan dryfta mig till att säga att det är någon sorts naturlag nästan, att det som händer i USA blir det alltid en urvattnad variant av i Sverige. För vi tittar så otroligt mycket på USA, vi låter oss inspireras av det och sen så blir det aningens förvrängda versioner av det som sker i USA händer här. Det är klart att det är så här också. Det finns ju naturligtvis exempel på att det har gått för långt även i Sverige. När folk då har sagt olika ord som de inte får lov att säga och sen så har det blivit liksom, det har tillåtits att ta för stora proportioner. Men vi ligger väldigt långt ifrån det faktiskt. Varför blir det så oförsonligt? Varför är det så oförsonligt? Ja, men det blir ju... Är det någonting också amerikanskt? Nej, det tror jag inte. Utan polariseringen det här? Det är nog mer allmänmänskligt därför att om du märker att du har någonting som är bra, som är egentligen odiskutabelt. Alltså diversity, equity och inclusion är odiskutabelt bra. Det ligger väldigt nära liksom mänskliga rättigheter. Va? Med ordens rätta värde. Exakt. Och sen när man märker att de kan börja användas som maktinstrument för att vinna fördelar. Då, som det var i Frankrike, det är precis som du säger, med då frihet, jämlikhet och broderskap. Det ballade ju ur, som det heter på ren svenska. Där man då, om någon sa, råkade säga monsieur eller madame istället för medborgare eller citoyen istället. Då var det tillräckligt. Det skulle jämna ut samhället. Ja, precis. Då var det liksom, då visade det sig, hade vi kvar i den gamla ordningen. De gamla värderingarna. Ja, och därför så uttrycker du det, och liksom du är delen av den gamla ideologin. Du är egentligen en monarkist, och därför så föll bilan. Det fanns ju exempel, det blandas ju också med hörsägen och skrönor och så, men att alltså hade man den tiden, med all respekt för upplysningen och sådär, på den tiden att man hade den typen av oförsonlig råhet och att det var leva eller dö. Men idag, den oförsonligheten, vi vet så mycket mer. Ja, men det kan ju göra, det vet så mycket mera. Och det är klart att i USA så rullar inte huvuden ännu, höll jag på att säga, men i alla fall av den här anledningen ännu. Men du kan liksom göra det till ett sånt formidabelt maktmedel. Och det gjorde man i woke-rörelsen, så gjorde man det till ett upplevt maktmedel. Och nu så är det ju precis exakt spegelbilden eller motsatsen till detta. Så att om du nu då så mycket som, om du innan Trump slog till, om du då sa fel pronomen, då kunde du bli straffad. Om du sa någonting som då på något sätt uppfattades som vara emot woke-ideologin, då fanns det en risk att du åkte illa ut eller råkade illa ut. Nu, om du då säger så mycket som diversity eller equity eller inclusion, då slår man till på samma sätt. Då blir du cancellerad. Då ställer man stänger forskningsprojekt. Från administrationens håll. Från administrationens håll. Då stänger man ner forskningsprojekt. Om det står ordet diversity eller inklusion i det, då kapas pengarna ju direkt. Är det den rivningskulan som kommer dånande, som du sa? Precis. Hur långt har den pendeln kommit? Den kommer ligga och krossa ganska mycket, tror jag, i kommer den svänga eller? Alltså länge Trump, därför att han ser ju detta som, alltså egentligen är det så att alltså Vance säger uttryckligen att han menar ju, och de menar att woke-ideologin är det som liksom har förstört USA. Och deras bot på detta, det är ju att förgöra den. Den ska ju liksom bort. Och de anklagar ju allt möjligt dåligt för att vara ett resultat av woke-rörelsen. Är det en helikopter som störtar, då är det liksom ett diversity-programs fel, därför att då har det liksom inte gått på kompetens, utan då har man gått på andra kriterier i urvalet av piloter. Liksom. Eftersom man i USA då har en lång tradition av att försöka skapa plats för fler grupper, för grupper som inte annars hade fått plats, och så har de fått utbilda sig och liknande. Det har ju också funnits i USA under mycket längre tid. Det här har ju liksom funnits i decennier, så har man ju haft detta med affirmative action, och man har satt liksom kön, ras, etnicitet etc. framför kompetens i många fall. Där är vi ju inte i Sverige överhuvudtaget. Man har skapat plats för de som inte annars hade fått plats. Nej.
precis. Och här är det att jämna ut. Ja, så det är liksom, där är det att man ska jämna ut. Här har vi en diskrimineringslagstiftning som gör att man får inte diskriminera, men där tar det liksom slut. Ja. Vilka risker tar universiteten om de anpassar sig till den här? För det måste de ju väl göra, eller? Anpassa sig till den här rivningskulan. Ja, det är ju väldigt, alltså det är höga risker med det, därför att det är viktigt att universitet uppfattas som vara icke-politiska platser som ändå är sanningssökare. Och om de låter sig politiseras, då gör de sig också till verktyg. Så att det är väldigt bra att Harvard nu, för att de är rika som troll, och använder sina resurser och sin kompetens också med sin fantastiska juridiska kompetens som de har, att faktiskt gå emot Trump-administrationen. Så att det de gör har många andra universitet, inte minst i USA, att tacka för. Därför att de står emot liksom, och blir en sorts sköld mot övriga universitet också. Så att om inte Harvard hade gjort detta, då hade det drabbat väldigt många andra. Men allt det här är kraftiga angrepp mot demokratin, kan man ju säga, i USA. Tvivelsutan är det på det sättet. Vi stannar det som du låter vara det som ändå vi bekräftar som du talar om som ett problem. De har ju nått en politisering då som inte har varit sund, är det så? Ja. Och då kan man inte alltid driva det bara i rätten mot en administration, utan man måste förändras också. Man måste inifrån. Absolut, och det har ju, om du tar Harvard, de har ju ett förändringsprogram som de har sagt. De har ju accepterat och sagt, ja, vi har haft antisemitism på campus. Ja, vi har sett den här typen av tendenser och vi vill bättra oss till att se till att detta, för vi inser vikten av att vi uppfattas som en icke-politisk organisation. Men det duger inte nu för att det har liksom gått för långt helt enkelt. När någon som är motståndare till det här skulle ju kunna säga att ja, men det var ju så dags att ni vaknade och tog tag i detta. Just det. Är det ett resultat av kritiken och att de är under lupp? Att de får stanna upp och rannsaka sig lite. Alltså universitet är ju alltid en del av det omkringgivande samhället, och så här sett i backspegeln, så självklart så borde man ju ha sansat sig och inte låtit detta ske i samma utsträckning. Det finns många universitet i USA som inte har gjort det. Men just de här väldigt prestigefyllda har inte minst då uppfattats. Så de, liksom, kommunikationen omkring det kanske heller inte har varit helt exemplarisk. Vi rör oss mellan USA och vår egen lilla värld. Hur jobbar du som rektor för Handelshögskolan med de här frågorna? Igen så har vi ju sett detta komma. Det har ju varit uppe på alla våra möten, alla våra styrelsemöten. Vi vet ju om att det här finns. Och vi för många år sedan nu så formulerade vi en övergripande utbildningsmission, men också en sorts värderingar som vi förkortar FREE just. Därför att det handlar om att man ska vara en fri institution. Men det där FREE, det står för fakta och vetenskapligt baserat, reflekterande och självmedveten, empatisk och kulturellt läskunnig och entreprenöriell och ansvarstagande. Men nummer 1 är då fakta och vetenskapligt baserad och sen då reflekterande. Så då måste man liksom tänka till omkring vad innebär detta? Ska vi ta ställning nu? Ska vi inte ta ställning? Vad innebär detta för vår roll som en sanningssökande institution? Och det är inte lätt liksom att stå emot, därför att det finns så många som tycker så mycket att man ska göra så mycket saker. Förändra undervisningen, forska om det här. Men då gäller det som liksom i all annan verksamhet, inte minst i media, det handlar ju liksom om integritet. Det är samma regler som gäller för universiteten och för kulturen och för medierna. Och självklart rättssystemet. Det handlar liksom om vad är viktigt, hur ser värderingarna ut och vad betyder integritet egentligen för oss? För media, som jag har viss erfarenhet av, så handlar det många gånger om hastighet. Ja. Man ska vara först. Ja, man vill berätta någonting som inte någon annan visste. Man vill göra det först av alla. Och man vill driva en sak som driva information om en sak som inte alla kände till. Och då får man drag kring det och man får publik och man kan fortsätta med sin journalistik. Är det hetsen? Är det ett problem? Eller Handelshögskolan och universiteten har det är lite trögare, eller? Det är klart att det är ett universitet eller högre utbildningsinstitution som inte är trög gör ju inte sitt jobb, kan man säga. Det måste den vara, därför att det är liksom det är ändå så att ta fram sanning och veta vad man pratar om, det kostar. Det är väldigt mycket lättare, mycket billigare att häva ur sig någonting, tycka någonting,
Men att verkligen veta någonting, det kräver studier, det kräver eftertanke och det kräver ibland att man liksom står emot olika typer av krav. Så att det handlar om integritet också. Men sanning kostar och det måste man vara väldigt väl medveten om. Ordet woke, pratade om det tidigare. Det förstår jag, det har ju funnits länge i amerikansk kultur. Du är inne på det i din text i Sikt. Det var när den amerikanska sångerskan Erykah Badu sjöng I Stay Woke. Jag håller mig vaken. Jag är alert, som det här woke-uttrycket började växa. Det är ett gammalt uttryck. Det är liksom från 30-talet eller så. Och det är ju liksom en sorts slanggrej att vara awake, att vara woke. Så det är liksom just ett ord som har naturligtvis liksom, det är ett slangord helt enkelt. Och det betyder ju att du ska vara på pass hela tiden. Så att om det är så att nu är det någon som utövar makt över dig, det är någon som har glömt bort att det finns könsmaktsordning eller rasifiering som pågår eller så. Och det måste man vara vaken och öppen för så att man inte blir diskriminerad eller satt åt sidan. Så det var en uppmaning egentligen från början? Det var en uppmaning, till någon som skulle kunna vara utsatt för det här? Exakt. Håll ögonen öppna, var vaken och se till, för detta finns överallt i samhället. Det är dolt ofta, men du kan liksom sätta på dig dina antenner för att pejla in den här typen av signaler. Så att det är ju självklart att man kan vara det. Det är ju liksom ett analytiskt verktyg så att säga som man har. Så igen, det finns liksom allt är bra egentligen i grunden i detta. Men problemet är att det har drivits till att bli maktmedel. Är det förstört eller går det att prata om det med ordets rätta värde? Ibland tycker jag det är fascinerande att tänka sig att någonting är så sönderpratat så att om vi tar tillbaka det, så försöka vårda det där uttrycket som det är någonting bra. Ja, men det är ju absolut någonting bra. Jämlikhet, broderskap. Ja, exakt. Jag menar, det är ju ändå så. Man lyckades ju i Frankrike. Inkludering snarare då. Ja, men i Frankrike har man ju tagit tillbaka det så att säga. Det är klart att det var ju förknippat med blod och översitteri och halshuggning liksom. Men nu står det ju på varenda officiell byggnad i Frankrike så står ju Liberté, Égalité, Fraternité liksom, i sirliga bokstäver. Så de har ju tagit tillbaka detta. Det är klart att de här frågorna är ju det är det som har byggt vår civilisation de facto. Det är det som har gjort det i basen för demokrati. Så att det här är liksom ett föremål för en modefluga, utan det är klart att det måste användas, men igen då fyllas med det värde som det egentligen handlar om. Om du fick välja 3 nya ledord för vår tid på samma sätt då, som frihet, jämlikhet och broderskap eller inkludering. Alltså, du skriver ju några saker i din text i Sikt. Har du några 3 nya? Ja, men jag tycker ju att... eller resonemang. Ja, men jag tycker ändå att det ord som beskriver den tid som vi lever i nu på allra bästa sätt, det är ju det här med post-sanning, post-truth. Därför att det är ju att lögnen har ju Trump bland annat då gjort till en egen konstform. Den generativa AI:n gör att inte vi kan tro våra ögon eller öron längre. Så att vi är utsatta för en värld. Vi lever i det man kan kalla för en ontologisk och epistemologisk kris. Där vi inte vet vad det är som existerar och vi vet heller inte riktigt hur vi ska skapa oss kunskap om det. Och därför så blir liksom, vi måste liksom ta befälet över sanningen igen och sanningssökandet. Så på något sätt så tror jag att själva ordet sanning och sökandet efter sanning, blir ett ledord tycker jag för de kommande decennierna. I en annan text i Sikt nummer 3 så skriver historikern och författaren Johan Norberg om civilisationernas undergång. Alltså vad vi kan lära oss att studera ruinerna, bildligt talat också. Alltså, vi befinner oss i någon typ av kulturkrig här. När du pratar med dina studenter på Handels, är du pessimist eller optimist när du tittar framåt? Nej, men jag är absolut optimist. Därför att det är men det som ju Johan Norberg bland annat kommer fram till i sin Peak Human, den här jättetjocka, fantastiska boken han har skrivit tycker jag. Det är ju ändå liksom, till exempel alltså, tilltron till institutioner, att de funkar. Och det är att man har tillit och att man hela tiden försöker ha respekt för sanningen. Det är liksom en otroligt viktig del i detta. Och då gäller det att då har ju vi möjligheten, på Handels är det många
som ju blir tunga beslutsfattare faktiskt när de har gått ut därifrån. Och om de kommer ut med ett synsätt och mitt frihet, jämlikhet och broderskap är egentligen detta free. Alltså fakta, reflektion, empati och handlingskraft, entreprenörskap. Så att det är egentligen, om de kommer ut med de glasögonen eller det förhållningssättet till världen, då blir jag väldigt optimistisk, för då tror jag att de kan driva förändring i en bra riktning. Det låter bra, Lars. Då är inte vi heller så oroliga. Stort tack för att du var med. Tack så mycket för att jag fick. Lars Strannegårds text Frihet, jämlikhet och broderskap i lögnernas tid finns att läsa i sin helhet i Sikt nummer 3. Den finns i bokhandeln. Läs och njut av känslan att låta tanken gå lite längre än vanligt. Tack för att ni var med. Vi ses och hörs nästa gång. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.